Det byggs för lite idag, det måste byggas mer, och då handlar det om att både tillåta en friare hyressättning för de bostäder som byggs i framtiden, och det handlar också om att avbyråkratisera byggandet. Det är alldeles för mycket byråkrati runt bygglovsprocesser och planprocesser och strandskydd idag. Ja, Jan Björklund ville gärna prata bostäder under sitt sommartal i Göteborg idag. Men som partiledare har han den senaste tiden varit ifrågasatt. Senast i raden var folkpartisterna i Kungälv strax norr om Göteborg, som för några dagar sedan kom fram till att de hellre vill se Erik Ullenhag som partiledare. Ja, men det är väl helt naturligt att efter att vi tappade regeringsmakten förra året och gjorde ett sämre val så diskuteras också partiledarfrågan igenom i ett parti. Det är helt naturligt, och nu har den diskuterats grundligare än på många år, och det har slutat i att jag får ett väldigt starkt stöd som partiledare i Folkpartiet, och det är klart att jag är både glad och tacksam och också ödmjuk för detta. Men bland dagens åhörare som troget stod och lyssnade i 26 graders värme var känslorna inte helt otippade. Att varmast för Jan Björklund. Ja, jag gillar ju Jan Björklund väldigt mycket. Han är klar och redig, och han är en sann liberal. Vem som partiledare är egentligen i andra hand det viktigaste. Det är vår politik som är det viktiga, hur vi kan föra ut den till väljarna. Och det gör Björklund bra, tycker du? Jag tycker att han gör det bra. Han kan skämta till det, han kan visa att han är mjuk, men samtidigt att han är... blicka framåt. Så jag tycker att han är bra. Jag tycker att vi kan ha honom ett tag till.